Det där, vi ska diskutera bildning idag och vad bildning är och inte är. I anslutning till ett projekt som Svenska folkskolans vänner har sjösatt, ett ganska ambitiöst projekt för att lite få det att spraka lite kring bildningen och det där att få till stånd en diskussion av den typ man har haft i det övriga Norden och i Sverige. Men jag låter Jonas här ta över, för Jonas är den som är ledare för det här projektet och det där, och han får lite berätta först om vad det handlar om. Tack så mycket, Thomas, och tack för att ni har kommit hit och har intresse att lyssna till oss och våra tankar kring bildning, och gärna får ni också delta sen i diskussionen efteråt. Jag tänker också faktiskt genast börja med att tacka Thomas att du har möjliggjort den här diskussionen och heter det, i det här sammanhanget med bokkaféerna som ni har, som är en mycket fin bildningstradition här i Lovisa, som vi på det sättet också kan utnyttja här och fungera i det sammanhanget. Jag vill börja med att prata om det här projektet som den här boken ingår i, som heter Bildningskraft. Och det startade i fjol på hösten, lanserades det, och jag hade själv jobbat deltid i det, kanske ett och ett halvt år eller något liknande, före det, och så att säga bearbeta material och skapa material framförallt för det här projektet. Till huvudsyssla så är jag forskare i filosofi och idéhistoria vid Åbo Akademi. Men det lanserades på hösten, och till projektet hör inte enbart den här boken, utan det kom också en essäserie i Hufvudstadsbladet som vad heter det, anmälde det här projektet, där var jag diskuterade folkbildningens roll idag, eller så sorts, den fria bildningen, allting då från folkhögskolor, medborgarinstitut och sån verksamhet som har varit väldigt viktigt för demokratins utveckling i Norden. Och det finns mycket diskussion om att det återigen skulle behövas en push för folkbildningen för demokratins skull. Men så ordnar vi också tillsammans med Hufvudstadsbladet 5 stycken diskussioner som bandades och sändes via en plattform som heter bokström.fi, eller Bokström. Och där samarbetade vi med Hufvudstadsbladet, och där ledde jag 5 diskussioner om bildning och vad det kan innebära idag från många olika perspektiv, allt från konst till journalistik och också pedagogik. Så det är det här sammanhanget som den här boken ingår då, och kring det här projektet så har vi ordnat också just sådana diskussioner som den här till exempel, men vi har också fokuserat verksamhet på den fria bildningen och deras aktörer. Och man kan då fundera att varför ska man diskutera bildning idag? Och jag tänker mig att ett sätt att närma sig den här frågan är att fundera kring vilka sorts stora frågor det finns i samhället idag. För att så har diskussionen de här senaste 30 åren i Norden gått kring bildning. Och man har sett att, eller man har argumenterat på många håll för att bildningsidén innehåller vad som kunde bli ett svar på många stora utmaningar. Allt från klimatkris till hot mot demokrati. Och för att man alls ska begripa varför det finns en sån här diskussion, så måste man också få en förståelse för hur idén om bildning har börjat diskuteras på ett nytt sätt ungefär från 80-talet framåt. Att fram till 80-talet så var det ganska vanligt i många diskussioner att man såg på bildningsidén som någonting som var lite konservativt och handlade mer om förfining och, ska vi säga, i vissa fall också klassmarkörer, så att säga. Att det här är det man behöver kunna för att vara civiliserad, så att säga. Det var genom den här formen av civilisation man också skilde sig från massan som inte var bildad. Men under de här senaste 30 åren, så framförallt i Sverige, har man börjat diskutera bildning på ett annat sätt, som en form av kritiskt omdöme, förmåga till självreflektion som behövs, som varje medborgare behöver för att på ett ansvarsfullt sätt kunna förhålla sig till sin samtid och ta del av beslut och se sina möjligheter att påverka och sånt. Och det är i den här anslutningen till den här diskussionen som vi också gjorde den här boken som vi kommer att diskutera idag, som innehåller 11 essäer från folkbildare,
filosofer, idéhistoriker, pedagoger och också de som har jobbat inom journalistik främst, som tar sig an den här frågan att vad ska riktigt bildning betyda idag och på vilket sätt är det någonting som är viktigt. Och den här boken kommer man sen att kunna köpa till ett facilt pris efter den här diskussionen. Mycket facilt. 8 euro om jag minns rätt, och Rabbe här kommer att köta försäljningen av den. Så det här var nu en kort inledning till den här tematiken och varför man har gjort en sån här bok. Men jag tror att vi kommer att komma in på de här frågorna, så att jag ska som inte hålla mera monolog kring det här nu. Tack Jonas. Vår tanke var faktiskt att försöka föra ett bildat samtal om vad det är att föra ett bildat samtal. Så att säga, jag tänkte att vi kunde börja med att försöka nu ringa in det här begreppet bildning. Och du kom redan med en kort sån här komprimerad exposé över det. Men att lite om vad bildning är och vad det inte är. När vi nu är här i Lovisa så kan man ju börja med att hänvisa till en av folkhögskolrörelsens kanske lyskraftigaste personligheter tidigare, det vill säga Gottfrid Sirén, som ju var hemma från Lovisa och det där och var rektor i några folkhögskolor och en mycket god talare och en på många sätt bildad man. Och det där, och han brukar ju alltid säga att komprimera folkhögskoltankens grundtanke i det här, att det handlar om att bli någon, inte något. Det vill säga den här skillnaden mellan någon och något. Och där kan man väl säga att det är kanske skillnaden mellan utbildning och bildning. För att vi vet ju att om vi nu ska ta till en förenklad metafor eller parallell, kan man säga att vi har ju alla upplevt att det finns många väldigt utbildade människor som inte är speciellt bildade. Och sen finns det alldeles definitivt också helt outbildade människor som är bildade. Och det här, då kommer vi någonstans nära det här, vad detta speciella med bildning är. Har du kommentarer till det? Ja, alltså jag tycker att det är fortfarande en viktig kontrast den här mellan utbildning och bildning för att förstå själva den här bildningsidén. Någonting som ansluter till den här skillnaden mellan att bli något och att bli någon är också den här, det faktum alltså att i utbildning så kommer det alltid att finnas ett givet mål som vi strävar till. Så att man har en utbildning, så då kommer man att vara examineringsbar, så att säga. Medans med bildning så är det just så att det är till sitt väsen fritt. Det finns den här svenska pedagogen Donald Brody som formulerar det här på faktiskt en sån här, som anses epokgörande för den svenska diskussionen, artikel på 80-talet, så han säger då att att bildas är att bli någonting, inte på förhand givet. Och jag tror också att om man tittar på hur vi utvärderar vårt lärande, så finns det väsentliga skillnader mellan om man tänker lärande i form av bildning och lärande i form av utbildning. För båda är de ju former av lärande. I utbildning så skulle vi säga att det finns givna färdigheter, kompetenser som hör till att ha gått genom en utbildning. Medan så att vi säger då att till exempel kompetens är hur vi utvärderar utbildning på ett sätt. Och så är det ju så att jag skulle säga att det här är viktigt också. För att ingen skulle vilja vårdas av en läkare som har blivit läkare av en enbart fri process som den styr inifrån av kunskapshunger. Utan vi vill ha ett standardiserat mått på vad den kan som har gått genom den här utbildningen. Medan i bildningen är det inte så, utan vi utvärderar egentligen med värdetermer från första början. Vi säger att någon är bildad som uppvisar en viss form av mognad eller omdömesförmåga.
Och det är ju någonting som är väldigt mycket fast vid personen, precis som du sa, alltså att bli någon. Och det här är någonting som ligger väldigt djupt i den här långa bildningstraditionen, att det handlar om så att säga karaktärsdaning väldigt långt också. Och de här frågorna som inte på samma sätt kommer in i själva utbildningsidén. Och man kommer ju snabbt in i väldigt viktiga frågor kring utbildningspolitiken när man pratar om de här sakerna. För att idag är det ju så att utbildningspolitiken formas väldigt mycket kring frågan om standardisering. I precis alla utbildningar så är det så att det kommer in frågor om lärandemål. Så till och med och inom filosofikurser som jag själv håller, så är det så att det ska ges på förhand vad studenten ska kunna den här kursen. Mm. Och det finns förstås också, det är begripligt att det är så, för att jag tror att det här är någonting som pedagogen Birgit Schaffer diskuterar i den här boken, att det kommer alltid att måste finnas strukturer kring utbildning för att man ska kunna ange vad som räknas som vad och sånt. Och det kommer alltid i någon bemärkelse att, så att säga, begränsa bildningens fria gång. Och det som många är oroliga för idag, som också diskuteras i den här boken, är att, så att säga, de här ramarna kring kärbildningen allt mer, att finns det utrymme för den här, så att säga, att bli någonting inte på förhand givet och att bli någon, som du formulerade. Det där, jag menar, jag vet ju att publiken är mycket större än att jag ser vilka som sitter här, och här finns flera som sysslar med utbildningsfrågor. Ja. Och det där, och jag tror att det nämns någonstans i boken också, att det är ju lite komiskt att de olika kommunerna också i Lovisa, finns det en bildningsnämnd eller nämnden för bildning och fostran. Och det där, och vi som sitter i den nämnden har ju nog ofta en känsla av att det blir nog mindre och mindre bildning och mer frågan om formella kriterier för den ena och den andra saken. Och det där, för att som jag sa här tidigare, jag tror att vi alla har i vårt liv, vi har träffat eller känner personer som helt saknar utbildning eller nästan helt saknar utbildning, men som är oerhört bildade i någon mening, alltså, som vi har oerhört respekt för att de har allt det som vi förknippar med bildning. Men det ska jag återkomma till. Det där, om vi fortsätter på att försöka ringa in det här liksom bildningsbegreppet. Du nämnde den här liksom, vad ska vi kalla det, den här tyska bildningstraditionen. Det här som vi lätt förknippar med att vara bildad respektive obildad. Mm. Och det där, och dit hör ju en massa ganska negativa kännetecken. Det vill säga det här att man förknippar bildning med att man ska ha läst x antal böcker och helst de rätta böckerna. Mm. Det är en ganska manlig tradition. Den är ganska borgerlig, talar om ett bildningsborgerskap och bildningsresor. Jag menar, i finlandssvensk kontext är väl den mest klassiska bildningsresan den som Jörg Henrik von Wright och Göran Schildt gjorde som unga studerande ute i Europa, då de for ut på bildningsresa och fullständigt blev liksom paffa över den europeiska bildningen och bildningens vagga och Italien och Grekland. Det är ju det här som på något vis ligger som en ganska tung barlast när vi tänker på vem som är bildad och respektive obildad. Och det är också ett bildningsbegrepp som är ganska textberoende. Mm. Det vill säga att det handlar om att läsa och kvalificera text. Det där, allt det här är ju sånt som blir markörer för någonting som är ganska ojämlikt på många sätt. Jag tror att det kan bli det, och det har ofta blivit det. Men jag tror också att man kan förhålla sig det till det på ett annat sätt, för att sen tycker jag att man kan inte ställa det upp som en dikotomi där man måste välja antingen eller, alltså att antingen den här tanken om bildning som någon sorts kritisk, självkritisk reflektionsförmåga eller omdömesförmåga eller mognad eller sånt, den å ena sidan, eller den här, så att säga, den här kulturtraditionen å andra sidan. För att speciellt de här tyska romantikerna, idealisterna, så de hade helt klart en sån här idé om att bildning handlar om att tillägna sig den kulturtradition som man är, så att säga, redan inväxt i. Och de såg ju sin tradition då varandes som en utväxt från den grekiska antiken till sin tid. Och det är ju här också, precis en sån syn hade ju speciellt von Wright. Det ser man ju också i hans essäböcker. Att han hade mycket så här
mycket egentligen tidstypisk för också de tyska idealisterna den tidigt 1800-tal som han hade ju själv utbildats inom. Så det här, men det jag tror att det är viktigt här, för att det inte ska bli en sån här fråga om, ska vi säga att det är det här för det första begränsande eller förtryckande eller orättvist, så är den här frågan om att hur man tillägnar sig den här kulturtraditionen. Och för man kan ju göra det på ett sånt sätt att det blir egentligen ganska ytligt. Att det är det sätt som jag bara något sätt använder för att skilja mig från andra, att jag kan citera. Titta på min bokhylla. Ja, exakt. Titta på min bokhylla. Jag kan recitera Vergilius på latin, men det kan inte du. Så det här. Och då tror jag att har man den synen, så då blir det väldigt mycket så att det här är en fråga om att egentligen bara särskilja sig från andra. Och den här bildningen kommer inte heller att ligga djupt. Men sen tänker jag mig att man ska inte så kasta bort den här tanken om att det är viktigt att tillägna sig sin kulturtradition. Så det här var intressant också för att till exempel litteraturprofessorn emeritus, om jag nu har korrekt, Bo Pettersson, så han recenserade den här boken för Hufvudstadsbladet. Och det var en uppskattande recension, men han hade uppfattat det som så att flera författare i den här boken på något sätt tar avstånd från den här tanken om att tillägna sig en kulturtradition och egentligen inte säger att bildning måste handla om något givet innehåll alls. Men det som säger att många argumenterar för den här boken är att frågan är om hur man tillägnar sig den här kulturtraditionen. För man kan också säga som så att, jag menar att på ett sätt, om du gör det på ett sätt som kommer att påverka dig och hur du ser på världen, så kan det vara viktigt att förstå hur Vergilius såg på världen. För du kommer att få syn på din egen samtid på ett annat sätt genom att försöka förstå ett annat perspektiv på världen. Så att ha ett sådant reflektivt förhållningssätt till sin egen kulturtradition eller någonting som man identifierar som sin egen kulturtradition som man har växt upp i, så är mycket viktigt för att alls kunna hålla på med någon form av självständigt tänkande. Och det här var ju en sak som speciellt citerar här i boken också, som flera av de här tyska idealisterna också som var så måna om den här kulturtraditionsfrågan tog upp, och speciellt Schiller då, så han hade en sån tanke om att vi är alla redan bildade av den kultur vi är infödda i. Så vi måste tillägna oss den för att alls kunna få syn på den och kunna kritiskt reflektera över den. Så att jag tänker mig att det är det här spåret man måste också komma ihåg, så att man inte tänker sig att man måste välja mellan bildning som en form av tillägna sig av en kulturtradition och bildning som en kritisk omdömesförmåga. Utan att de här sakerna hör ihop på ett väldigt nära sätt. Och då kan vi ju närma oss den frågan om jag nu här hastigt försökte skissa upp det som bildning inte är, eller det som gör bildningsbegreppet liksom exkluderar det, så om vi försöker se positivt på det vad bildning då är och som många författare här i boken lyfter fram, så kan man ju säga att ett sätt att sammanfatta det är att säga att bildning inte är ett svar utan en fråga. Jag menar, det här kanske klassiska bildningsbegreppet handlar ofta i en, åtminstone i en förenklad tolkning om att hitta svaret på bildningen genom att läsa fler och fler böcker. Precis. Och bli klokare och klokare och mer bildad, och så hade man svaret på alla frågor. Men då säger många här i den här boken, och det är kanske betydligt fruktbarare att säga att det är precis tvärtom, att det är egentligen bildning är ett sätt att fråga, en attityd och det där, och ett samtal. Detta att veta tillsammans, som Göran Torkulla formulerade, eller en förundran. Det är ett sätt att fråga sig fram, som Ylva Pereira skriver. Och att kliva ut ur sig själv. Det finns många sådana formuleringar som jättebra fångar det här. Det vill säga det att som du säger, jag menar, för mig som sociolog är det här ju på sitt sätt en truism att säga att människan föds in i en kultur, i ett samhälle, och människan blir människa bland andra människor. Samtalet är språkets grundprincip, som Göran Torkulla säger här. Och det där, så det är någonting i det här samtalet
det här att lära sig samtala och förundras över den värld man är uppvuxen i, det är någonstans här bildningen ligger. Ja, alltså det där tror jag är faktiskt en av de mest grundläggande poängerna i den här boken som många återkommer till. Alltså att, jag tror att Göran Torkula formulerade det som på ett sånt sätt också att han säger att bildning är att ställa sig frågan om vad som är värdefullt och viktigt i ett mänskligt liv. Och då tror jag att man samtidigt ser kopplingen till det här som du tog upp i början också, den här frågan om att bli någon. För att man kan ju inte ställa frågan vad som är värdefullt och viktigt i ett mänskligt liv som att det inte ska angå mig. Utan det är ju en fråga som ställs till mig som jag måste besvara. Så att det kommer inte att kunna vara någon annan som kan besvara den, utan den är, så att säga, måste besvaras i första person. Och jag tänker mig också att om man kommer in i sådana frågor om demokrati och klimatfrågor och allt möjligt sånt, så de är i allra högsta grad relaterat till sådana här frågor. För att det här möjliggör också att vi börjar tänka på vår relation till samhället och vår relation till naturen på ett nytt sätt. Eller åtminstone det finns möjlighet till det. När vi ställer de här, vad man kunde kalla existentiella frågorna. Men ska vi lite vänta med naturen? Ja, det kan vi göra. För det liksom blir bildning plus ett. Mm. Det är liksom, eller det här bildningsbegreppet 2.0 eller vad man nu vill kalla det. Ja. Det är liksom följande steg. Mm. Det där, om vi ännu håller oss fast vid en lite mer av, vad skulle jag säga, klassiska synen på bildning, så just det här att det handlar om att lära sig samtala och att vara, så att säga, kritisk och självkritisk. Mm. Och det där att Göran Torkula myntar många, tycker jag, fantastiska uttryck här. Han talar om gensvarsberedskap och gensvarets etik. Mm. Att det handlar om att vara ödmjuk och öppen inför också att man kanske har fel eller att man måste liksom kliva ut ur sig själv. Och det som Ylva Pereira kallar dubbelseende, det gäller inte bara att, så att säga, analysera världen och få en bild av världen, utan också eventuellt ifrågasätta det och tänka att det kan vara på ett annat sätt. Ja. Och det där, och då blir bildning kanske inte vi vet, utan att veta om vad det är vi inte vet. Mm. Det tror jag att det är också en central fråga. Det finns också just en svensk filosof som heter Jonna Bornemark som har skrivit en bok just om icke-vetandets roll för vår självförståelse och för kunskap överhuvudtaget. Och jag tror ju att där det här har direkt att göra med samtalets betydelse, för att det är ju i ett samtal som vi ställs inför en annan som möjliggör att vi får syn på vårt eget vetande eller våra egna förförståelser kring en fråga. Och mycket av det som gör samtal svårt idag, om vi tänker i termer av offentligt samtal, är ju inte att folk är osäkra på vad de ska säga, utan att de är tvärsäkra på vad de ska säga. Ja, det är bara blassa fältet. Ja, med en otrolig, vad heter det, självsäkerhet kring att man vet bestämt hur det ligger till kring en fråga. Och att egentligen handlar samtalet inte om att vi tillsammans försöker komma fram till, ska jag säga, hur vi borde förhålla oss till en fråga, eller vad vi borde göra i en viss sak. Utan det är snarare så att samtalet reduceras till någon sorts kamp. En sorts retorisk kamp där man försöker få den andra att komma över till ens egen sida. Och jag tror ju att det här är något som gör väldigt illa för det offentliga samtalet, för att det inte finns den här öppenheten till icke-vetandet, så att säga. Att man kan närma sig en diskussion med där man bibehåller den här osäkerheten eller icke-vetandet som du också formulerade. Mm. Och därigenom tillsammans försöka komma fram till någonting. Så det här. Och då, om vi ännu lite väntar på den här frågan. Vi har lagt åt sidan lite frågan om naturen. Och den andra frågan jag tänkte vi lite kan lägga åt sidan ännu är frågan om babble på nätet. Mm, ja. För det är en ytterligare dimension som gör det svårt. Mm. Det där är, men ännu, om vi ännu håller oss till det här att det är samtal och en samtalskonst som det på sitt sätt handlar om i vid bemärkelse. Det har ju talats mycket om samtalet och det offentliga samtalet. Och
Det finns ju, om vi nu ska namedroppa här, Jürgen Habermas, en känd tysk samhällsvetare och filosof som inbillar sig att vi ungefär kan leva i den bästa av världen och det blir demokrati bara vi alla för ett öppet bildat samtal, vilket jag tycker nog var övermåttan naivt. Mm. Och det där, om vi skulle göra den diskussionen lite mer konkret, och då kan jag kanske öppna mig att säga att det finns en tradition som har blivit oerhört populär som kallas Nordic Noir. Det vill säga den nordiska deckartraditionen som ju har blivit oerhört populär i hela världen, åtminstone i hela Europa. Ja, det där vi tittar väl alla till mans och kvinns på deckare i den här traditionen som ju nu ofta kommer från England faktiskt. Och det där, men här i boken finns alltså någonting som kallas Nordic Bildung, som är ganska vitsigt. Och det tänkte jag att vi kan faktiskt lite resonera kring, för det, då kommer vi lite närmare också gått till sirens någon och något. Det vill säga det här att vad som är hemligheten bakom det nordiska undret. Det vill säga det att Norden i alla fall på alla mätare kan väl i alla fall betraktas som världens på många mätare mest framgångsrika nationer där det gäller välstånd, demokrati och till och med lycka. Och det här vill de här flera av de författarna uttryckligen förknippa med den speciella bildningen som utmärker Norden, det vill säga folkbildningen och folkrörelsen. Det tycker jag är jätteintressant. Ja, alltså det är speciellt också den här... Ah, ja, den har farit till sidan. Hoppsan. Den här var lite knepig. Så här. Ja, är det så? Du har en så fint skägg i vägen. Det är också när jag svänger huvudet så då heter det. Då far den. Nej, men jag måste titta rakt så då är micken också rakt. Den som framförallt tar upp den här frågan är ju den här Lene Rachel Andersen som en filosof och futurist och ja, en futurist betyder väl ungefär någon som har massa visioner och tankar om framtiden, vart vi är på väg. Men hon är också en väldigt känd föreläsare i Danmark. Och hon kom ut med en bok för något år sedan som hette The Nordic Secret. Där var hon argumenterade för att det var folkbildningen och den här omfattande folkbildningsrörelserna som startades i Norden i mitten av 1800-talet. Som ofta också var väldigt nära förknippade med de här så kallade samlingsrörelserna, alltså att skapa nationell medvetenhet kring att vara dansk eller att vara finländare. Och det var faktiskt så också att de som var aktiva i folkbildningsrörelsen i Finland reste till Danmark för att de tyckte att i Danmark fanns det samma sorts fråga som i Finland, nämligen att försöka väcka medvetandet om att vara finländare på samma sätt som man i Danmark behöver väcka frågan om att vara dansk i relation till hotet från Tyskland, men här i förhållande till hotet från Ryssland. Men så hon tänker sig att folkbildningen lyckades skapa en sorts sammanhållning och en gemenskap där frågan om gemenskap togs högre än så att säga bysamhället och familjen och att man började förstå sig själv som en rörelse i demokratins tjänst. Och det hon ser som speciellt med folkbildningsrörelsen är att den tar den här tanken om bildning och applicerar den på så att säga vanligt folk. Och den är inte heller individualistisk. Medan den här bildningstraditionen speciellt från Tyskland, den här tyska idealismen med sådana som Goethe och Schiller och Herder och sådana i spetsen. Så den var för det första och Humboldt och sådana, den var framförallt riktad till universitetslivet och det var en liten del av befolkningen, eliten, som den här frågan om bildning var relevant för. Medans, och manlig. Och framförallt manlig. Ja, och vad heter det? Medan folkbildningsrörelserna så engagerade då var och en i den här sökande efter kunskap. Och den kunde ju handla om väldigt också vardagliga saker, alltså speciellt de här folkbildningsrörelserna i Norden. Så det var allt från alltså kunskap i jordbruk till vävning, till allt möjligt sånt som de här folkbildningsrörelserna höll på med.
Och sen var det ju så att det bildades olika folkbildningsrörelser, då, alltså arbetarnas folkbildningsrörelse och också nykterhetsrörelsen och andra. Men hennes huvudargument är att den här folkbildningsrörelserna var då avgörande för att de här nordiska samhällena kunde utvecklas från ståndssamhällen till moderna demokratier på ett fredligt sätt. Alltså att man fick en sorts förståelse om att man satt i samma båt, om man säger det i konkreta termer. Ja, och det speciella med den här nordiska traditionen, uttryckligen folkrörelsetraditionen, är ju det att den är så intimt förknippad med den här liksom demokratiska traditionen i Norden. Det finns ju ingen annanstans så starka liksom, så att säga, kommunala Nej. Demokratier som i Norden, och det där, och den här tanken att alla ska vara med, och det där, och vi kan, ja, det är så självklart sagt för oss, men vi behöver ju inte titta speciellt mycket på andra håll i världen för att märka att det är ganska unikt för Norden, Nej. Den nordiska kommunala demokratin och de nordiska folkrörelserna, och det där, och hur starka de fortfarande är. Det är det som mycket har byggt upp, det är dagens Sverige till exempel. Men också Finland och Svenskfinland. Jag menar, hela Svenskfinland är ju ett resultat och en återspegling av sina folkrörelser. Ja. Och det där, och allt det som de skapar, det är ju det som skapar. Jag menar, om bildning för den enskilda människan handlar om att lära känna sig själv och sin plats i kulturtraditionen, så handlar ju folkrörelse och folkbildning om att lära känna sig som en del av en hel nation. Antingen den finska eller den finlandssvenska, som det skedde här hos oss. Och på gott och ont har det ju betytt jättemycket, och vi ska inte gå in på den diskussionen nu mera om huruvida det är värt att fortsätta på den finlandssvenska illusionen. Men man kan väl säga så mycket att illusionen om att vi har någonting gemensamt har ju varit oerhört framgångsrik så här långt. Därför sitter vi ju här också. Skulle inte svenska folksvårdens vänner sitta, så skulle varken du eller jag sitta här och den här boken finnas om jag säger det förenklat. Så att det där, men det är ju den här liksom demokratiska traditionen som är så oerhört viktig då i den här i nordisk kontext. Och det där, och många av er råkar kanske se den här artikeln av Pekka Sonck, utan Fredrik Sonck i Husis 4 september ganska nyligen, där han diskuterar utgående från Ulla-Lena Lundbergs nya bok som ju handlar om folkhögskolrörelsen på sitt sätt, och det där som hon själv är uppvuxen i delvis. Och det där, och hans, så att säga, en av hans poänger är att vi borde kanske göra det obligatoriskt att gå i folkhögskola. Jag har ju själv personligen alltid tyckt att det är en jättebra princip. Nästan vem som helst har frågat mig vad de ska göra efter skolan, så säger jag, gå i folkhögskola. Börja inte studera vid universitet genast efter skolan. Det är mitt råd. Nej, jag håller med själv också. Gått i folkhögskola, det var mycket viktig erfarenhet för mig. Jag gick faktiskt på finska i Pieksämäki. I Partaharjun opisto gick jag. Så det här blev vildmarksguide. Det kunde man bli på ett år på ännu på den tiden. Men att det här, idag är det en yrkesutbildning. Så, men jag skulle säga också att om den här folkbildningstraditionen, så det som ofta påpekas i den här traditionen som viktigt för det här demokratiska, som du alldeles riktigt var inne på här, är ju alltså metoden, att studiecirkeln, och hur oerhört viktig och unik den var för Norden. Och man kan ju till och med datera när studiecirkeln lanseras. Det är lite omtvistat om det är faktiskt så att det var den här svenska folkbildaren då, Oskar Olsson, om jag minns rätt, 1902. Någon får rätta mig här om det sitter på folkbildningshistoriens detaljer. Men att han faktiskt lanserade det här som ett nytt sätt av demokratiskt lärande. Alltså att eftersom det inte egentligen ska finnas en ledare i en studiecirkel, och alla har både rätt att tala men också skyldighet att lyssna i studiecirkeln. Och de här två faktorerna då skulle skapa ett sådant demokratiskt klimat där man tillsammans diskuterar sig fram kring, vad heter det, de här frågorna som man anser mest angelägna.
Och det här var, om man jämför till exempel just med den här tidigare bildningstraditionen som var mycket elitistisk, som inte alls hade den här, så att säga, demokratiska formen. Jag skulle tro att det uppfattades vara absurt att vem som helst skulle kunna komma med i en studiecirkel och diskutera på samma fot som professor Humboldt exempelvis. Så det här, att där fanns det en mycket klar hierarki i vem som har rätt att tala och vem som har skyldighet att lyssna, så att säga. Medan det här var någonting som gällde för alla studiecirkeldeltagarna. Och jag tror fortfarande att det här är en studieform och en form av lärande som vore viktigt att lyfta upp och skulle få borde få en större plats. Nej, det var ju på många sätt ett genialt sätt att använda, överföra liksom statsmedel, att vi har haft studiecentraler som har kanaliserat statspengar för studiecirkelarbete. Nu har det tyvärr lite mattats av, men vi har ju lite samma sak i kommunaliserad form i form av våra arbetare och medborgarinstitut, som ju handlar om samma sak, att man så att säga skapar ett system där statsmedel används för studiecirkelverksamhet eller studieverksamhet, fribildning. Mm. Och det där nu tappar jag tråden. Den kommer ju tillbaks. Får jag komma med en liten kommentar bara medan du försöker hitta tråden? Jag bor i den gamla kommunen Pärnå. Och vi bor i en gammal skola som fyller 150 år i år. Så av kort intresse så började jag läsa Olle Siréns Pärnå-historik, där det framgår att Pärnå var en av de första kommunerna i Finland som hade det största heltäckande folkskolnätet på 1890-talet. Det fanns alltså 9 fasta folkskolor och 2 ambulerande folkskolor för de här som bodde ute på Käfsolö, Vårdskär, Salsalö, vilket ansågs vara det tätaste folkskolnätet i Finland på den tiden, cirka 5000-6000 invånare. Men det som var roligt var att i Gammelby bodde alltså, det framgick också här, en person som hette Johan Grefberg, som var initiativtagare till Svenska folkskolans vänner. Så att Pärnå och Lovisa-trakten alltså varit med om den här folkbildningsstarten för länge sedan. Kom du på din tråd? Jo, jag kom på min tråd, men tack för det här, Sebastian. Det där, det finns flera sidor av Pärnå. Pärnå är annars känd som den herrgårdstätaste kommunen i svensk Finland, men det är ju, eller i hela Finland, men det där är ju en intressant liksom annan sida av saken. Jag kom på min tråd, och det var det att när vi talar om studiecirklar som en på många sätt optimal form av folkbildning, så det finns ju en intressant parallell, alltså du talar om de olika rörelserna, och nykterhetsrörelsen är ju en av de här folkrörelserna som har haft oerhört stor betydelse. Och det där, och när vi talar om nykterhet så finns det ju en fullständigt ultimat studiecirkel, AA. För det är ju faktiskt så att anonyma alkoholister och tolvstegsrörelsen, den så kallade Minnesota-modellen, har ju skapat den mest framgångsrika terapiformen som finns i hela världen, som fortfarande alltså gör forskare på området, det här vet jag för jag själv sysslar med de frågorna här tidigare i mitt liv, så det där forskare och både utanför och innanför så att säga det här alkoholistbranschen har varit fascinerade av att hur kommer det sig att AA-rörelserna är så effektiva och finns på så många håll. Och det är ju också intressant, bara som en parentes, att AA har alltid varit mest framgångsrikt i Finland och Island. Det finns någonting gemensamt här i den finska och isländska samtalskulturen och dryckeskulturen. Och en av de här sakerna som gör AA-grupperna så oerhört framgångsrika är ju det att de bygger precis på samma princip, det vill säga absolut demokrati. Du har en grupp
som leds av en lekman, en så kallad erfarenhetsexpert, och så talar alla turvis, alla måste tala, alla talar turvis, och ingen vet, alla är anonyma, vilket är viktigt på Island och svensk Finland. Och det där, och det här är alltså oerhört effektivt, och det har bevisligen varit det som räddar folk bäst. Eller gör folk mest bildade. Ja. Jag tror att det där är ett riktigt bra exempel på också att det är väldigt värdefulla de här sammanhangen där människor kan mötas och därigenom samtala utan att det är en given prestation som också involveras i det här mötet och samtalet. Och därför tror jag att folkhögskolorna och fria bildningen är en inte till full utnyttjad resurs för demokratin. Alltså att jag skulle, min tanke om vart fria bildningen borde komma att utvecklas, och nu är jag ingen, jag har inte makt att påverka den här utvecklingen, och jag är helt säker på att det finns många verksamma inom den fria bildningen som tänker likadant, är ju att de här olika institutionerna då, alltså som folkhögskolor och medborgarinstitut och liknande inom fria bildningen skulle kunna fungera som sådana mötesplatser där var samtal skulle kunna äga rum, där var inte den här prestationen att vi ska som åstadkomma någonting som kan formuleras med de här klara lärandemålen som styr alla våra utbildningsinstitutioner. Så, och att det här skulle också bli ett rum för demokratiska samtal på precis som det sätt som du berättade här om de här som ett sådant här forum för demokratiska samtal. För att man kan ju tänka sig att just det här på grund av att det är ingenting man ska på det sättet prestera, så öppnar för att man kan vara, så att säga, öppnar också i samtalen med andra. Och på det sättet komma till den här, som man närmar sig de här frågorna om bildning som vi diskuterade här tidigare, alltså att stiga ut ur sig själv och så att säga reflektera kring den egna traditionen eller och få möjlighet till en sån här kritisk självreflektion också. Och det här, så jag tänker mig att därför är ju fria bildningen som institution i samhället eller som en sorts lärandeform otroligt viktig. För att där finns möjligheterna till det här. Och det kunde utnyttjas ännu mer. Och ja, så att jag tycker att det här är en viktig poäng och att det ansluter just till det här som du tog upp med. Med att vad heter det, att här har vi som den här forum att någonting händer när människor kommer samman och får möjlighet till de här samtalen. Så att, och då kan man också börja lossa på de här knutarna som vi har när vi träffas i sådana här samtal. Jag tror att det är absolut avgörande att man faktiskt träffas också. Att det är inte så att man sitter och skriver på en nätsida till exempel som ofta kan vara anonym på ett annat sätt. Det är svårt att bli bildad på nätet. Vi ska just återkomma till nätet som det heter här. Men först, eller det är de här två sakerna som jag hade satt åt sidan. Nu tar vi upp dem. Naturen och nätet. Det där, först naturen. Det har ju nu i några decennier sen Rakel Karlsson och Tyst vår, kan man väl säga, har naturen dykt upp som den nya stora viktiga utmaningen. Och det där, och flera av de här texterna här i boken handlar också om att nu måste vi så att säga skruva upp bildningsbegreppet till en ny nivå och ta med också naturen i betraktande och det där. Jag tycker inte att det är helt okomplicerat. Det blir lätt lite sådär, lite luddigt och lite sådär tunget. Men att viktigt är det, men vill du utveckla det lite? Ja, alltså jag tror ju att det viktiga är ju att man fortfarande bibehåller den här frågan om det demokratiska samtalet. För det finns ju faktiskt tyvärr också rörelser inom den här frågan om att vad heter det, vi är på väg in i en klimatkatastrof så att säga, som tycker att men det demokratiska samtalet det är så himla långsamt. Lingolet. Så att vad heter det? Så att vi behöver helt enkelt ta en tur runt det och nu rädda naturen direkt så att säga. Och skippa de humana omsorgerna. Ja, exakt. Jag tror ju att det ligger någonting mycket konstigt i ett sånt sätt att tänka. För att vissa som resonerar kring de här frågorna så har en sån här tanke om att det här är till exempel absolut avgörande för den här Lena Rachel Andersens tanke. Att hon tänker att bildningsidén var väldigt viktig för att så att säga förstå
och utöka omsorgen i samhället. Alltså att hon har en sån bild av att vi börjar med ett samhälle där vi främst har omsorg om de som är i byn omkring oss, eller kanske bara familjen. Och sen utökas omsorgen då till en hel nation, som du sa, för att vi har en så att säga föreställd gemenskap kring den här nationen. Och det hon tänker sig då är att vi måste förstå oss själva i ett planetärt sammanhang där vi så att säga har omsorg för hela planeten. Men det som jag tänker att man inte får glömma bort här är att det blir väldigt konstigt att tänka sig att man inte först måste ha omsorgen för det här lokala och den här föreställda gemenskapen och det här mellanmänskliga. För att det är en förutsättning för att man alls ska kunna omfatta det på ett meningsfullt sätt, den här naturfrågan också. För att annars är det mycket stor risk att man hamnar in i någon form av just ekofascism. Alltså. För att man tänker sig att vi ska rädda planeten, skit nu i människorna. Ja. Jag har rätt att sätta mig här framför det, mitt i trafiken här, och jag skiter i en av oss som ska förbi här. Nu räddar vi planeten. Det är, alltså att det är en form av som det kommer att ta uttryck till exempel. Och jag tänker att det finns ju någonting konstigt i det här också. Att är det så att man ganska... Att det ligger en svårighet i det här också, att man ger upp den här tanken om att man kan genom samtal förändra. Och det är ju en farlig väg att gå. För att då blir det så att om vi tänker att det är lönlöst att prata med andra människor, att försöka tillsammans resonera oss fram kring någonting med människor som inte från första början håller med oss. Så då börjar vi ju stiga ur det här demokratiska samtalet. Och så tänker vi att hur kan jag då påverka andra människor? Jag kan göra det med maktmedel till exempel, med olika former av manipulation. Och då har vi trätt in på en farlig väg. Så att jag skulle säga att den här frågan om det här demokratiska samtalet, som är så att säga bildningens grund, är den enda vägen vi kan gå utan att hamna på de här farliga vägarna där maktmedel kommer att vara det sätt som vi tänker att samhället ska formas och styras in på rätt väg, så att säga. Bra. Det där, vi kan alltså inte ställa natur och människor mot varandra. Nej, alltså det där. Och sen det här nätet, och det är nog kanske den största utmaningen här idag, det vill säga vi talar om det offentliga, det här att föra ett samtal och ett offentligt samtal. Med nätets utveckling idag så har vi ju sett någonting som vi kunde kalla det offentliga samtalets kollaps. Det vill säga att det har blivit hårt där omöjligt att föra ett offentligt samtal, eftersom det inte finns en och samma arena för alla längre. Vi har ett jallrycka på global nivå ännu FN, men vi vet alla hur vingskadat FN är i grunden. Och det där, när vi tänker på nationell nivå och den diskussion vi för i vårt samhälle, så förs den idag på en massa olika arenor. Om vi avslutar med att lite fråga oss, vad händer med bildningen och det här bildade samtalet i en situation där vi alla för det i våra egna bubblor, och då texten får mindre och mindre betydelse och bilden blir viktigare och viktigare, och med bilden kommer ju en ny form av påverkan som bygger på känslor. Jag menar, vi har ju uppvuxna, hela den tyska bildningstraditionen bygger ju på en rationalitet. Vi läser oss till bildning genom att läsa ganska mycket texter och sitta i skola och gå i universitet och föra ett bildat samtal. Idag förlorar mycket av det där sin betydelse, eftersom alla har tillgång till nätet. Alla kan läsa bilder, och att läsa bilder förutsätter en helt annan förmåga. Vi får liksom ett sånt här Trump-fenomen, att vem som helst med tillräckligt stor karisma slår ut vilken bildad samtal som helst. Ja, alltså här finns många frågor. Ja, det är en stor komplex här. Det är myrst, på några minuter. Det är myrstack. Men vill du lite? Ja, alltså jag tänker ju att den här nätdiskussionen som fenomen,
så förstärker ju egentligen tendenser som vi redan har. Och att det möjliggör det till en ännu högre grad, en form av isolation som man ska jag säga, de flesta egentligen tror jag har det här draget. Alltså att det är ganska jobbigt att diskutera med folk som inte alls håller med. Så att för att då kommer man också att måste reflektera kring, men varför tänker jag kring det här? Och jag skriver exempelvis i den här boken att vi behöver bildning som gör ont, som utmanar oss, som, vad heter det, som får oss att reflektera kring det som vi anser självklart. Men eftersom vi har den här eftersom vi har alla, ska jag säga, den här rädslan för att göra det, och det är inte något konstigt med det, man behöver inte vara någon stor psykolog för att säga att folk drar sig undan det som är jobbigt, instinktivt oftast, så skulle jag säga att det här är något som förstärks i nätdiskussionen som form, för att där finns det ännu större möjligheter att stänga ut andra från ett samtal. Och egentligen man kan blocka det. Ja, och det vi ser i de här nätforumen är ju att alla samlas egentligen till sitt eget privata samtal med de som redan håller med varandra. Så att man kan inte egentligen kalla det ett samtal, för att de alla från första början helt överens. Så att, och det här tror jag ju att det är någonting som nu förstärks med nätet som forum för diskussion. Och sen ska jag inte säga att det är omöjligt att föra vettig diskussion på nätet, det tror jag inte, det är också möjligt. Men de här tendenserna som vi har att, så att säga, söka oss till liktänkare och det här, så det tror jag att det är någonting som förstärks med nätet som form. Och därför tänker jag också att de här mötesplatserna, som exempelvis fria bildningen kan leverera, är viktiga för framtiden. Men jag tror att vi behöver andra sorts mötesplatser också. Och att få en tanke om att det spelar någon roll, de här diskussionerna med människor som inte redan håller med oss. Så det här. Ja, men ni har ju det här projektet Bildningskraft, så börjar ni ju med ett ganska ambitiöst också försök att få till stånd en diskussion på nätet i form av en Facebook-grupp på Facebook som skulle föra den här diskussionen vi nu för idag. Jag har inte på länge varit inne och tittat på det, men jag hade i början, vill jag minnas, en lite sur kommentar om att jag tror inte att det går att föra bildat samtal i en Facebookgrupp. Ja, och mitt svar var ju att men om det är så dåligt på Facebook, så är det väl just där borde vara då. Så vad heter det, att försöka ställa saker till rätt med diskussionen. Så att... Ja, mitt svar är fortfarande att jag tror att det är svårt att föra den diskussionen. Jag tror ju nog också att det är utmanande att föra den där. Men, och jag tänker ju att absolut ska man inte säga att man ska föra den där och inte i sådana här forum. Utan jag skulle säga att det finns som ett tillägg till den här diskussionen som behöver föras så här i person. Men som sådant så har vi, alltså Facebook är ett exempel på det. Och det här är någonting som också är ett problematiskt drag i hur nätet fungerar. Alltså det är stora globala kommersiella aktörer som ger plattformar. Alla är inte med på de plattformarna till exempel. Och det här är väldigt svåra att komma undan. Och en sak som jag också tar upp i minnesen i den här boken är ju att det är ju inte heller så att när vi söker information och försöker få reda på vilka sorts diskussioner som förs på nätet, att vi på något sätt presenterar oss med alla sorts möjligheter. Utan det är ju algoritmer, så att säga, olika program som använder, kalkylerar på basis av din tidigare sökhistorik på nätet, vad du skulle kunna vara intresserad av. Så att själva utformningen av det här mekanismerna kring att söka på nätet är utformade för att stödja dina tidigare uppfattningar. Och det här är många som har varit vad heter det, väldigt kritiska till det här, och att tänka att vi faktiskt borde ha lagstiftning som motarbetar det här. För att då är det faktiskt så att du har väldigt svårt att hitta information på internet som skulle kunna bryta mot dina tidigare uppfattningar, eftersom vad du kommer att hitta kommer också att vara till stor del påverkad av ditt tidigare sökande och vad du har varit intresserad av. Ja, man kan ju säga att algoritmerna ser till att vi aldrig blir bildade i egentligen. Exakt, och jag citerar här en bok av en amerikansk filosof också som kallar de här algoritmerna weapons of math destruction, alltså
matematikens massförstörelsevapen ifrån. Hur ser ni på kyrkans roll idag som folkbildare? Ja, det var intressant. Tack. Vi har ju församlingsval på kommande. Ja. Det måste jag säga att det har jag inte hunnit fundera på. Men vad heter det? Kyrkan var ju kraftigt med och startade grundtvigianska folkhögskolan i Norden. Absolut, ja. Absolut, ja. Stor betydelse i starten. Ja. Vilken är rollen idag? Nej, vi har i kyrkan, men några av oss är kanske aktiva på ett hörn i kyrkan. Det där, jag upplever idag att kyrkan är så engagerad i sina egna problem idag, att det där att få hela ekonomin att gå ihop, att kyrkan är ju faktiskt i en ganska stor kris idag. Och det finns liksom en enorm liksom kraft som driver folk ut ur kyrkan, samtidigt som det alldeles uppenbart finns en enorm beställning på det som kyrkan står för. Det är en ganska stor paradox. Och det där, jag hör till dem som tror att kyrkan har en enorm möjlighet. Men det krävs nog en och annan buntvandring här och där i kyrkan innan det sker. De borde ju ha en stor potential fortfarande. Ja. Jag tycker att det är intressant att ta upp frågorna kring de här verkligt stora institutionerna som samlar många människor, och därför tycker jag också att jag har flera sammanhang här nämnt den fria bildningen, för att den är också en liknande institution, att den samlar ju alltså 1 miljon finländare per år, alltså det är en enorm resurs och når ut till helt otroligt mycket människor. Och samma ska jag säga också med kyrkan som institution. Så att därför tror jag att det är verkligen viktigt att fundera på framtiden för de här institutionerna. Hur kunde de involveras just i demokratiarbete? Och där har ju tyvärr alltså statsmakten och politiken i vårt land nu redan längre tid varit jättesnål när det gäller den fria bildningen. Inbesparingarna när det gäller den kommunala arbetar- och medborgarinstituts bildningen har varit ganska stora också på lokal nivå här i Lovisa, tyvärr. Ja, det där. Men det gäller också folkhögskolorna ännu mer, att där har ju statsmakten och ministeriet redan längre tid haft en medveten strävan att minska antalet folkhögskolor, vilket ju, tycker jag, urbotat dumt, eftersom vi har ett så stort problem med ungdomar som inte vet vad de ska göra, och där ett folkhögskolår är den ultimata lösningen. Ja, jag har aktuella. Jag kan understöda det du säger. Jag blev anställd som rektor för Borgå folkhögskola 1989, just när Finland gick in i den här ekonomiska krisen. Och det man gjorde då var att man tog bort statsbidragen till folkhögskolorna, så att de fick bara 30-40% av verksamheten. Och när vi åkte runt här, både Lovisa och Borgå, och berätta om våra skolor. Det var yrkesskolor, det var gymnasier, det var andra yrkesutbildningsanstalt. Och alla berättade att om ni börjar hos oss så blir ni ingenjörer och det ni blir, vad ni blir. Och det kostar inget, det är gratis. Och sen hade jag ofta turen till sist att få tala. Jag berättade att i folkhögskolor så blir man någon, men ni blir egentligen ingenting, men det kostar. Det där är ja, nu får det. Nej, men sagt, det där är oerhört liksom. Ja, det var det jag skulle säga, att den där attityden och det där attitydproblemet liksom i hela det finländska samhället och vår statsapparat, så det sitter nog jättedjupt. För att om vi nu gör några så här förenklade jämförelser, så kan man väl säga att det finns få nationer där övertron på formell utbildning är så hög som i Finland. Alltså vi har drivit den akademiska utbildningen på många områden in till vanvett, skulle jag nästan säga. Och det där, och här, alltså den fria bildningen rankas inte speciellt högt jämfört med det att vi utvecklar den formella utbildningen. Vilket är jättebra, men alltså, som sagt, den fria bildningen. Ja, nu finns det kanske en möjlighet i och med att de har höjt bildningsåldern till 18. Så det kan hända att folkhögskolor och medborgarinstitut har en nisch att komma in nu.
Och det är ju det som håller på att ske som bäst, och det är det vi har jobbat med här. Där ser jag Tjabbe där i bildningsnämnden. Och det där och där, det är ju det man håller på med nu, att också folkhögskolorna blir en plats där man kan få statsfinansierad utbildning på det här. Men här finns ju ett dilemma, för det är ju uppenbart att man från tjänstemannen går att styra in det till förberedande yrkesutbildning. Nu börjar det här lika politik. Det där, men som sagt, de här frågorna är aktuella i högsta grad. Nu har vi hållit på i en timme. Det där, tanken var att vi har alltså reserverat en och en halv timme med diskussion. Och det där, vi kan gärna förflytta oss dit upp och ta en påtår, och den bullar man kanske inte har ätit här före. Men du får gärna, ja, men vi kan ju alla göra det, så kan vi sitta där och kanske samtala lite mera. För ett bildat samtal i en liten studiecirkel. Men att det där, du får gärna avrunda det här lite med den här delen, så att säga. Absolut, tack. Jag tycker det låter som en utmärkt idé att vi förflyttar oss till kaffe och bullarna och samtalar där. Vad jag skulle vilja avrunda med är att jag tror att du öppnade med en av de här viktigaste distinktionerna här som man behöver ha med sig från en diskussion om bildning, är just den här frågan om skillnaden mellan att bli någonting och att bli någon. För att det är också någonting som för de flesta kommer att intuitivt förstås. Alltså att det är inte så att lärande enbart handlar om standardiserade kunskaper eller att vi behöver få en examina för att kunna göra ett visst yrke. Utan också när vi tänker att vilken sorts lärande vi behöver i samhället, så är det också sånt som utvecklar oss som människor och som utvecklar oss som medborgare. Och att det här är någonting som det finns en oerhört rik bildningstradition kring, alltså som går ända tillbaka till antiken. Alltså att, där talade man inom den antika traditionen om paideia till exempel, eller fronesis, pratar Aristoteles om, eller sofia, alltså visdom eller praktisk kunskap, praktisk klokhet. Som är någonting som riktar sig direkt till själva personen, alltså till den omdömesförmåga som åläggs var och en att själv på något sätt leva upp till och kunna faktiskt göra egna omdömen. Och det här är någonting som blir absolut viktigt i en demokrati. Att har vi till exempel en diktatur eller någon form av auktoritär regim, så är inte det viktigt att, vad heter det, medborgarna har en självständig omdömesförmåga. Snarare tvärtom, man vill inte att de har en självständig omdömesförmåga och har ett självständigt intellekt. För att det enda de behöver göra egentligen är att lyda. Men när vi har en demokrati, så är det ju så att hela samhällets framtid, minst så här idealt sett, principiellt sett, kommer att handla om ifall vi har medborgare som kan ha en självständig omdömesförmåga och kan kritiskt tänka på sin samtid och vad vi borde göra. Så att, och det är den här omdömesförmågan som ger dem möjlighet att fatta ansvarsfulla beslut för framtiden. Och där tror jag att det här är varför bildningsfrågan är så oerhört viktig idag. Bra för mig, och stort tack till dig, Thomas, för det här.